Kötid ska inte längre få användas för urval till skolan. Det är en av slutsatserna i den statliga utredningen om en mer likvärdig skola som presenteras idag. Enligt utredaren Björn Åstrand så ökar skolsegregationen på grund av allt större boendesegregation, det fria skolvalet och den ökande andelen elever i friskolor. Och på Lärarnas riksförbund där välkomnar man förslaget. Ja, men utredningen föreslår ju ett nationellt antagningssystem där man oavsett ifall det är en privat driven skola eller en offentlig driven skola har en gemensam antagning. Och det här tycker vi är en viktig princip. Idag så är det ju så att det är vissa som väljer och andra inte. Här behöver man öppna upp och göra det mer likvärdigt, och då tror vi just att det här nationella antagningssystemet kan borga för.